PIF numer 3 eller 5. Peter påstår att en cirkel med radien 4 cm har större omkrets än en kvadrat med sidan 6 cm. Undersök om han har rätt. Så radien är lika med 4 cm. Så omkretsen av en cirkel med radien 4 cm är diameter multiplicerat med pi. Så har vi diameter blir 8 cm. Så har vi 8 cm multiplicerat med pi cm. Och det är ungefär 8 multiplicerat med pi. Så får vi 25, cirka 25 centimeter. Och då omkretsen av en kvadrat med sidan 6 cm, så är 4. En kvadrat har 4 likadana, multiplicerar med 6 centimeter. Så har vi 24 centimeter. Med frågan. Pussar att en cirkel med radien 4 cm. Och då undersök om han har rätt. Jo, han har rätt.